Och BF6 för funktionen f gäller f av x är lika med 3x plus x upphöjt till 2. Vi skulle räkna f av 5 minus f av 4. Men först vi ska räkna f av 5. Och f av 5, det betyder att x är lika med 5. Så har vi 3, multiplicerar med 5, adderar med 5 upphöjt till 2. Så har vi 15, adderar med 25. Så f av 5 är 40. Sen vi skulle räkna också f av 4. Det betyder att x är lika med 4. Så har vi 3, multiplicerar med 4, adderar med 4, upphöjt till 2. Så får vi 12, adderar med 16, så får vi 28. Nu för att räkna f av 5, så tar vi f av 4, f av 5 har vi räknat, det är 40. Så det här med f av 4 är 28. Så har vi 12.